Hur ska en lärare skicka en uppgift åt en elev eller flera elever? Det ska vi ta en kort titt på. Här har jag förberett en berättaruppgift och jag har tänkt att parenteserna får vara rubriken och eleven eller eleverna som de jobbar i par ska fylla ut mellanrummen. Och så börjar jag så här. Först så markerar jag allt. För jag ska skicka en likadan berättelse åt alla elever och skapar således lika många nya dokument. För att skicka det till en elev så går jag till dela och här skriver jag in elevens namn. Och försäkra mig om att kan redigera är valt. Vill jag ha flera elever som jobbar på det här, det är flera elever som jobbar i par, så kan jag sätta till så många jag önskar. Och så skickar jag iväg. Och jag ser att den är delad med elev 1. Jag kan skapa en ny. Och så klistrar jag in samma text som jag hade där tidigare. Och igen delar. Och den här gången går det till en annan elev. Och så här ser det ut då eleven öppnar sin mail. Och då eleven ska börja jobba med det här dokumentet så ska hon välja att redigera. Och nu är det bara att börja skriva. Och då är eleven är klar för tillfälle. Så kan eleven helt enkelt stänga fliken för det här är nu sparat. Då kan läraren gå in och titta på dokumentet. Och läraren kan klicka på kommentarer, välja en rad och lägga ny kommentar. Så där. Nu var det igen dags för eleven att jobba vidare på uppgiften. Och ser nu att läraren har lämnat en pratbubbla, en kommentar. Också här kan berättelsen utvecklas antingen mellan läraren och eleven eller så att det är flera elever som samarbetar på ett sätt eller annat.